Emma, hem, hem, hem! Ja, Jonna! Ja, men jag fyller fortfarande med. Ja, fyll med. Johanna måste ta sig in. Ja, men... Får du inte bli... Ja, Emma, fyll med! Fyll med! Bra! Jag måste göra det. Ja. Tilde, häng på! Tilde! Ja, du vet. Kom ner, Emma! Ja, du vet. Kom ner! Kom ner, Emma, bara. Vad vill du? Jag tycker inte det. Med på att hon går, Annie, och med på att hon går bakom dig. Men kommer hon, kommer hon, kommer hon! Bra! Bra! Bra!